hallå Stefan, vad händer? Ingenting, jag är bara så förbannat nöjd. Vi var i final och vi kom så jävla nära. Och att bli slagen av Olas kör, att vi har kommit så långt. Det känns så bra att vi blev slagna av en sån kör. Jag vet inte, det är en konstig formulering, men jag är jävligt nöjd. Jag är det, ärligt talat. Ja, det verkar vara väldigt bra stämning mellan körerna, onekligen också mellan körledarna. Absolut. Vi har som en deal här nu att den som vinner bjuder... Nej, det är jag som bjuder Ola. Ja, så blir det. Jag bjuder Ola på en stor grogg. Hur stor blir den? Finns det någon mått här eller kan den bli hur stor som helst? Jag tänkte faktiskt låta Ola bestämma storleken. Han får helt bestämma. Hur har det varit att handla om en sån här stor kör under så lång tid som det har varit för din del? Ja, det känns ju att man har jobbat dygnet runt med kören. Det kommer man inte ifrån. Det var jävligt kul, men samtidigt väldigt... Alltså man blir väldigt utmattad och trött. Men jag skulle aldrig byta. Jag skulle aldrig ha det här ogjort. Det var absolut det roligaste jag gjort. Hur nära har du kommit medlemmarna av kören? Mycket nära. Mycket, mycket nära. Vi kände varandra innan, men nu vet man liksom lite grann, lite mer om varandra ändå. Så att vi kommer ju fortsätta träffas och har en del... Har en del saker som vi ska göra efteråt också. Så att det är ju inte slut. Absolut inte.